Okej, nu har jag hittat den första artikeln om Astrid Lindgrens skådespelare och den heter Vad hände sen? Ingen ett eller sånt. Hej! Igår hade jag så himla tråkigt så jag satte igång en film om Astrid Lindgren. Sen en till. Sen började jag fundera på vad de gör idag så jag satte upp det och tänkte dela med mig av det. Jag delade upp det i två delar på grund av att jag hittade så mycket information. Och då var jag med Pippi Långström. Inge Nilsson, det tre spelade Pippi. Hon utbildade sig så småningom till skådespelerska och jobbade i 4 år som på Kronobergsteatern i Växjö. Hon har varit rekvisitör och är numera läkaresekreterare i Stockholm. Men drömmer om teaterjobb, även om erbjudandena inte är så många. Hon är för evigt Pippi i allas ögon, ändå har hon ångrat att hon sa ja till rollen. Men hon har varit känd sen jag var 8 så sätter de röda flätorna ständigt kroppen för scendrömmarna. Man kan märka på producenter och regissörer att jag är deras barndom. De vill inte se mig göra något annat än Pippi, säger de. De var ju 10 år när jag spelade Pippi, sa. Och så har vi Tommy av Per Sundberg, 55. Han arbetar idag som skandinavienchef för ett företag som använder PR-kampanjer. Maria Persson, 53. Som spelar Annika. Och jädra, hon är ju... Hon är inte alls lika, jag ser. Hittar Tommy, han är blond. Och sen blir mörkhårig där. Och Annika är mörkhårig där och har blivit blond. Okej, men i alla fall. Hon gick en teaterlinje på gymnasiet, men hon slutade för att hon inte gillade att bli förknippad med rollen som Annika. Hon träffade en spajur och flyttade till Mallorca och arbetar inom äldreomsorgen. Mio är Mio. Av Nick Pickard, 37. En mest känd för honom som Tony Hutchinson i soapoperan Hollyoaks. Det finns inte alls mycket information om vad han gör idag. Nej, men han ser rätt snygg ut. Christian Bale, 37, spelar Jungen. Nästan alla idag vet vem den välkända Christian Bale är. Han är känd som Batman i Batman Begins och i The Dark Knight. Typ Batman. Och så har vi Ridar Kato och Christopher Lee, 90. Senare har han varit med i film som Sagan om Star Wars och Kalle Chokladfabriken. Och jag sa att han lever fortfarande. Nils Karlsson Pyssling. Av Jonathan Lindoff, 30. Idag jobbar han som Key Account Manager på Best Western Hotel Sweden. Han har även gjort reklamjobb men slutade med det för han insåg att skådespelaryrket inte var för honom. Så Oscar Löfqvist spelar Bertil, 32. Han har haft en roll i Beck-filmen Lockpojken. Idag jobbar han Circus Kitsikör. Alltså what? Jonathan och Oscar var inte alls speciellt goda vänner under inspelningen. De var väldigt olika som person. Ändå kunde de spela som att de var bästa vänner i film. Lotta på Bråkmakargatan. Grete Hamnesköld. Norsk. 26 spelar Lotta. Hon gick teater- och scenkonstprogrammet på gymnasiet. Sen fortsatte hon att studera teater på Stockholms eliminära teaterskola. Hon har medverkat i filmer som Wallander, Prinsessa och Selma och Johanna. I framtiden vill hon fortsätta både film och teater. Så har vi Mia-Maria av Lingloppestad. Väldigt ovanliga namn. Efter filmen har hon aldrig haft skådespelardrömmar. Idag tjänar hon pengar som jurist. Jaha, var de samma skådespelare? Ja, Martin Andersson spelade Jonas och Bert. Han spelade även Bert Jung i Bert-filmerna. Nu bor han i Brasilien och är professor i Värte. Så jag... Han är mer lik Bert än ja, Jonas fast. Jag tar på Bråkmakargatan och kommer ju långt före Bert. Och så har vi Arna i Bullerbyn. Så har vi Anna av Anna Sahlin. Oj, samma namn. Hon ser ut som en artist. Det är en av dem som... Bäst lyckas tvätta bort Astrid stämpel. Hon har satsat på sångkarriären och idag känner vi henne som Salén. Väldigt vitt namn. Hon tävlade med låten Runaway
För Estland Eurovision 2002 har deltagit i svenska Melodifestivalen ett antal gånger. Mamman är av Elisabeth Nordqvist 61. Nu är hon sångare och skådespelare hos Fria Proteatern. Lasse av Harald Lundbro 37. Han har varit med i flertal tv-serier som är Upp till kamp, Hem till Bryn och Oskyldigt dömd. Han medverkade även i Bäckfilmen Gamen och hade en roll i filmen om Kurt Olsson. Kerstin av Tove Edfeldt 29. Hon var bara 2 år när hon spelade Kerstin. Ändå är det den rollen som hon oftast blir påmind om. Idag jobbar hon vid Dramaten och har varit med i många svenska filmer. Linda Bergström spelade Lisa och var även berättarrösten. Hon blev mobbad i skolan flera år efter det. Det har varit andra Astrid. Det har även andra Astrid-barn blivit. Jag hade ingen bild på hur hon ser ut idag. Fortsättning imorgon.